God morgon, som vanligt från min position här i sängen så säger vi god morgon till vloggvecka dag nummer 2. Och ni är hjärtligt välkomna, jag ligger här som vanligt. Jag ställde klockan på typ 10. Nej, jag ställde, jo det gjorde jag. Men jag somnade om till 11:30 så att jag var verkligen trött. För alltså jag har jobbat så mycket på senaste tiden. Men under 4 veckors period kommer jag ha jobbat 4 dagar med dubbelbetalt, så att det är nice. Och då har jag ändå jobbat så här långa timmar på cirka 8-10 timmar, så det är nice. It's cashflow! Ja, nej men jag ska ligga här. Jag ska hämta ett paket idag, eventuellt hämta mina grejer och Sabrina. Men det är inte så mycket bestämt, jag bara ligger här och är död. Men välkomna till dag nummer 2 och hoppas att ni kommer stå upp med en hel månad, för att annars gör ni inte det. Är det där blir jättekul. Så jag vet inte om det shine bright like a diamond. Det syns, men jag har ju köpt en ny olja för att jag har aldrig använt en ansiktsolja, men som ni kan se så glowar jag. Alltså jag har ingen aning om det syns där, men jag glowar som bara den, för att det är så jobbigt när man kollar på YouTube tutorials och sånt där för tips och tricks. Då är majoriteten folk med oily skin. Man bara, tänk på oss jävlar som har torr hy. Nej, så att den här ska jag ha hört ska vara jättebra för oss som har torr hy. Så att den kör man morgon och kväll. Och ja, förhoppningsvis så kommer jag inte vara lika torr. För att just nu så ser jag ut och var väldigt natural fresh. Bara, nej, vi ska nog ta tag i livet. Vi måste fixa det här. Mitt rum är kaos. Jag ska hämta paket. Gråter i nattsarbetet och redigera vlogg. Men det jag tänkte göra, jag tänkte skriva en blogg, redigera, äta, hämta, städa, plugga. Så vi har en plan för en gångs skull med mitt liv. Och sen lär vi se hur resten av dagen ter sig. Om vi har svårt tid med allting, det lär vi märka, lära och se. Så då sitter jag och håller på att redigera min video som är från nyår. För den ska ju upp idag och det har gått 2 timmar. Har Fredrik sagt att nej, men jag har kollat paketet ska jag hämta på torsdag. Eller imorgon, alltså jag orkar inte ta mig ut idag. Idag ska vi bara ta det lugnt och njuta av livet hemma. Men som sagt, videon var 30 minuter lång och nu har jag fått ner till 20. För att jag känner att jag vill inte klippa bort för mycket, för att då blir det inte så kul, men jag ska äta alldeles strax och sitter och redigerar min video här som sagt. Och det tror jag kommer bli kul, för att ja, jag tror jag fick totalt, om man räknar bort från en person som jag fick 40 miljarder gånger, så fick jag 5 eller 6 nyårskyssar från 5 eller 6 olika personer. Vilket är nice. För vissa år har man inte ens fått en halv ens. Man har typ gett sig själv en kyss och bara, kysst. Nej. Så att vi ska äta alldeles strax i alla fall. Så att det är vad livet säger och ger mig. Sen måste vi fixa med kläderna här som bara ligger där och bara, lägg in mig i garderoben. Jag bara, jag ska. Annars kommer mamma sen. Och då orkar man inte. Nej, jag ska bara fortsätta redigera här lite grann. För att jag som sagt har bara en halv minut kvar av första redigeringen. För jag redigerar alltid att alltså jag först går igenom, klipper bort. Sen går jag en till, klipper bort. Och sen tredje gången klipper man bort och lägger till ljudeffekter, specialer och allt. Så, på uppdrag av min kära moder så ska jag kolla igenom min garderob och så. För att det kan finnas kläder som man inte använder. Saker som inte är trasiga, saker som är smuts. Det finns ju klädesplagg som man har haft väldigt länge och aldrig använt sig av den här skjortan. Alltså jag minns inte den sista, alltså jag tycker den är jätteful. Alltså jag gillar ju verkligen inte rutigt. Alltså det är not my thing, men jag har den här, den typ kortare med skjorta. Så att ni får följa med nu när jag ska köra lite så här utrensning i min garderob. Så bye bitch på dig. Och sen så ska jag gå igenom, så häng med. Ett par ljusblåa jeans, aldrig använda. Den här tjocktröjan är lite skön. Den här har jag ärvt av min bror en gång i tiden. Alltså jag tycker att den var snygg då, men alltså den är lite liten och nej. Den här är för liten. Den var som sagt ful. Konstiga strumpor. Och den här tycker inte jag är snygg.
Plus så börjar den ju bli utnyttjad och sliten, så att bye på dig, bitch. Min ledighet blev inte riktigt till att jag skulle vara lite idag, onsdag, torsdag. Men de ringde, behövde någon som jobbade. Och vem sa jag? Jo, Fredrik Stenberg. Så jag ska jobba 10-16 imorgon. Pengar rullar in, pengar rullar in. Yeah, pengar rullar in, pengar rullar. Men vad gör det om 100 år? Liksom, jag kan och ja. Det jag skulle gjort, hämta paket och sånt, det kan man bara göra efteråt. Och förhoppningsvis så brinner sig att jobbet, och ska man hämta allting hemma sen också. Så nu sitter vi här och väntar på att det ska ladda upp. Eller vi ska inte bara vänta på att det laddar upp. Sen måste vi vänta på bearbetningen också. Men bara först ska du vänta 100 år på att ladda upp. Sen ska vi bearbeta den här skiten. Man bara, I don't have time. Jo, alltså jag har jättemycket tid, men... Och jag har gjort en thumbnail och allting. Och jag ska skriva så här en liten text till och så, men... Det hinner vi. Jag ska bara uppdatera att jag tydligen jobbar imorgon, men det ska inte störa min vloggvecka. Och förhoppningsvis så är mammas paj klar idag. Annars får jag äta den imorgon, men ja, ja. Jag har fått lite chips av mamma och de är jättegoda. De heter typ creamy tacos eller creamy cheese. Nej, de heter creamy tacos. Okej, min engelska suger. Creamy take, och säger man inte. Creamy tacos. Och som ni kan se så ska jag precis ladda upp min video. Jag ska bara skriva en kort liten så här videobeskrivning-ish. Och sen ska vi ladda upp den så att det är nice. Jag ska börja redigera dagens video. För som sagt, imorgon ska jag jobba, så jag hinner massa bli klar med. Man bara, nu kommer stressen igen. Jag skojar, det är inte så stressande. Jag tycker det är ganska kul att redigera faktiskt. Jag tror inte att jag tycker att det var så kul. Men ibland kan man sitta där bara la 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 la. Dock inte jag den bästa på det. Och sen ibland så bara blir man så arg för att se, för man inte hittar och förstår. Man gör vissa saker. Man bara, åh, det där sett någon gör. Och så bara, jag fattar inte hur man gör. Fan. Så, alltså jag vet inte om jag nämnde tidigare så. Men alltså jag tror, så jag är inte riktigt helt under, att mina vissa omständer påväxer ut. För jag, som sagt, jag vet inte riktigt hur det ska kännas. Men alltså det här längst bak vid mina händer, så har jag börjat få jätteont. Och det är lite skarpt. Och det är typ, gör, alltså vissa dagar gör det jätteont. Och vissa dagar gör det inte alls. Och jag är bara rädd att det typ ska vara typ hål. Eller någonting med något händer. För då vill jag ju inte alls vara med om, för att jag har haft ett hål en gång i hela mitt liv. Och det var ju mjölktand, så var ju där. Men här, en halv visa som uppe. Här uppe ingenting händer, här ingenting händer. Men det här, allting känns åt. Jag försökte testa det och typ ta med typ en tandpetare eller något. För att se om det hade fastnat. Men nej. Dock så kunde jag typ borra mig ner så här långt i tandköttet och bara, fan vad händer? Så jag antar att det är den som typ making space och håller på att växa upp. Men alltså jag vet inte, så att jag skulle bara uppdatera om det. Och jag kommer fortsätta uppdatera ifall jag märker någonting nytt med den. Nu håller jag på att så här fixa ansiktet, för jag ska alldeles strax duscha. Men ni kommer inte få så mycket, ni får bara se när jag tar med det där cleansing gel. För som sagt, jag ska duscha i duschen och sen fixa resten. För det är mycket smidigt. För annars kan jag sitta och återfukta allting och sen duscha av det för motfukt igen. Det är slöseri på produkt. Så att, tack för att ni följde med den här videon. Det var andra dagen i denna vloggmånad. Och så har vi cirka 30-29 dagar ish kvar. Hoppas ni gillar detta. Så glöm inte att gilla, kommentera, ni kan trycka här för att prenumerera. Trycka här för att komma föregående video. Då kommer vi höra snart igen. Puss och kram!